Eftermiddagens första lopp här på Jägersro, det vinner Thalia. Joakim Lövgren står i vinnarsäcken. Grattis! Tack så bra. Sexårigt stor med lite pengar på sig, men det verkar vara ett spännande nyförvärv. Det är det. Hon kändes som att det var en fin häst redan när hon kom då i oktober-november. Jag var ute och luftade henne i ett lite enklare lopp i Kalmar då, som första starten hos oss. Och fick direkt rätt känsla för att det här är en riktig tävlingshäst. Och hon vet vad det går ut på. Hon myser och köra helt enkelt. Och har ju snabba ben och hon har bra hjärta och lungor också. Så att, jag gillar henne. Mm. Såg ut som hade bra kontroll på det här racet. Ja, just det här att hon själv räknar in dem. Hon ser ju om det finns någon att kämpa mot. Så att hon är nog rätt jobbig och passera, för det finns krafter i henne och hon har också jättefint psyke, så att hon håller koll. Tre hästar har du på V65, man tror jag fick upp det till, och det ser väl lite halvrut ut, va? Ja, ingen sådär som jag kan gå ut och lova att jag vinner med, men jag också känner ju inte slagen med Jensen Booth är väl den som kanske är det starkaste kortet av mina. Han ska greja volten och sen så är han rätt så bra form nu. Jag tror att Labilissima Boko kommer göra ett bättre lopp idag än förra veckan. Hon var lite ringrostig då på Åby. Och sen så har jag ju då Tidore De Gato från spår 8 som kanske måste ha lite flyt om hon ska kunna ta igen då att hon har dåligt startspår. Men hon gick väl bara så där senare, så att jag vill att hon rycker upp sig innan jag blir riktigt optimistisk. Men imorgon då? Imorgon har vi laddat. Då åker vi till Kalmar med 7 hästar, 5 på V75, och där tror jag att Lucky Guy Boko och Rapid Pal och naturligtvis Digital Summit är de tre bästa vinstchanserna. Spännande. Mycket. Så börjar helgen bra. Vi börjar bra, ja. Grattis. Tack så. Thalia vinner Joakim med i dagens första race.